Hej, jag heter Filippa. Maud. Samra. Isali. Leila. Tova. Nu är vi vid Kaskö ungdomsgård. Det är öppet 2 gånger i veckan. Och på torsdagar är det planning. Det har funnits en konstgrupp här. Idag är det midsommarfest. Fast det är inte midsommar. Det här är första gången jag är här. Jag brukar vara på bakning. Jag är här ibland. Jag är här ofta. Jag har aldrig varit här förr. Jag är här varannan vecka.